Jag står här med Erwin Rivik, lagkapten i Salmia efter fredagens sista träning innan hemmapremiären imorgon mot Norrby. Hur har veckan varit efter premiären i Kristianstad, Erwin? Ja, vi har försökt att korrigera lite taktiska drag och sen försöka öka tempot lite mer. Jag tyckte att det var alldeles för få löpningar och alldeles för lågt tempo mot Kristianstad. Vi försökte dra upp tempo, lite mindre spel och öka tempot och trycka på lite mer. Mm. Härligt. Hur går dina tankar inför morgon? Det ska bli spännande att få hemmapremiär och möta Norrby imorgon. Så att det är bara att köra och som sagt få igång spelet igen. Saknas lite mot Kristianstad. Kanske bland det sämsta vi har spelat egentligen. Spelmässigt, det har inte varit riktigt vårt spel, så att gäller att få igång det så att kan passa på att njuta lite också. Ja. Vad vet du om Norrby? Har du koll på deras lag och försäsongen och sådär? Det har snackats en hel del om Norrby nu med Svenska Cupen och så. De har spelat, gjort bra resultat i Svenska Cupen och de har lite speciellt spel också som man får anpassa sig lite efter. Men de är jobbiga att möta, har ett lite speciellt spel. Kan vi fullfölja vår plan och vårt spel så ska nog inget lag kunna pressa oss. Härligt. Hur ser läget ut i truppen? Är det några skador inför matchen imorgon? Alla är ju friska. Det är fortfarande Kevin som har ett problem med baksidan. Och sen Kalle också lite småskadad. Okay. Nya. Vet du om de kommer finnas med i truppen imorgon? Kevin och Kalle är nog inte med i truppen. Nej. Annars är alla andra redo för spel. Härligt. Då ser vi fram emot morgondagens premiär. Absolut. Jag önskar er en stort lycka till. Tack så mycket.